Hej, jag heter Sangoku och jag är en trollkarl. Nej, men vad fan, bryt, bryt. Ja, men du är ingen jävla trollkarl, du är Sangoku. Du ska inte spela Sangoku, du ska vara Sangoku, förstår du? Ja. Alltså, vad är det för sitt trollkarl? Jag är för fan trollkarl, inte du. Snälla, kom ut för min skull, snälla. Ja, men fan, det är så skiter. Jack the Black. Lyssna upp alla barn, ni måste borsta tänderna efter skolan, annars blir inte era tänder lika vita som min. Titta så fint. Ett försök till. Du är Sangoku. Du är Sangoku. Jag är Sangoku. Sonakutoka. Ini nonna. What the hell is that? We're going this way. Ha ha ha!